Joo, nää Valtteri ja aika sitikaniin nää. Nähän juurti se... Mä olin tiidi oktober. Hän on ikti illade och fått en 53 kaniner. Jag jagar med fälla och jag är ungefär no, varje natt om jag orkar. Far då ut när det är mörkt och lägger dem. Och sätter bete i och sen hämtar jag nästa morgon när det ännu är mörkt. Skinnar och flår kaninerna och äter dem och lagar god mat av det. No, det finns mycket citykaniner som man ser hela tiden. Så tänkte att det skulle vara kiva att få lite som denna. Sen frågade jag då husbolaget som lät mig göra det. Det var helt in på det. För vi har så här nya växter som skulle bli äten annars. Det är väl så att de i 4 veckor blir könsmogna. Så om man har 2 kaniner i början av året så räknar jag att ingen av dem dör eller inga av ungarna dör. Och alla får barn som är typ 10-12 per kull. Så är de väl 936 på hösten. Så de har faktiskt förökat sig som kaniner. Jo, jag har ju jagat dem när de inte förökar sig. De har ju sin förökningstid på våren. Så om jag nu får ett tiotal bort så betyder det mycket på hösten. Så därför tror jag att det här är den kritiska tiden att jaga just här. Februari, mars. Ja, jag tar då min bete som är då en morot och ett äppel. Jag gör små kuber av dem. Jag klär på mig och går ner till källaren var jag har mina burar som jag tar ut. Och sen bär jag ute på gården var jag gömmer dem. Sätter en lockbete i. Sedan när jag har gjort det så sätter jag ofta, ja, jag tar tid också att hur länge de har varit ute. Så tar tid tagande på. Kommer in och äter då. Ja, sen när jag känner för det far jag på kvällen ut och kolla. Sen blir det nästa morgon så går jag ut och kollar när jag kommer nog oftast det är en av 2 kaniner. Sen är det avlivar dem och tar ut inälvarna och tvättar och tar upp dem. När jag sitter i kaninen så är ju äntligen frisläppt tamkanin som är av europeiskt ursprung. Och det där tamkaninerna är som väl odlade då från kaninen som finns i Europa. Den är med just för att äta. Och har varit ganska länge tam, så den är inte på samma sätt vild som de här fälthare och skogshare. Det här är stekt och gjort allt möjligt med den. Nu ska jag se den där brandy och bacongrytan är bäst. Det finns egentligen bara kött vid armarna och sen ryggen. Den ryggen har nog det finaste köttet, det är sådana ganska små bitar. Men de blir ganska bra om man sätter den i 2 delar. Och sen tar man ännu den där baklåren och ska kiva ner en sån stor klubba som man kan äta på. Då. Benen ger god smak. Sen tar man ganska bra bröstmuskler också. De är ett bra att äta. Ja, inte vinner det biff eller. Men nu är det riktigt bra. Och sen när man själv jagar det så känns det nog alltid kiva att äta det. Men det är mer som hön. Alltså. Det smakar inte mycket vilt och det är jätteljust kött. Men det blir ganska mört sen när man har haft det ett par timmar i ugnen. Det är alltså en god gryta. Jag har ett par kaniner, mycket bacon. Så här plommon som lite sitter och drar i brandy. Lite morötter och rödvin och ris. Nu när jag började så såg man ju varje gång 4-5 när man födde ut burarna. Men kanske man nu ser 1 eller 2. Så. Jag har ju tagit nu 53 kaniner från buran kärsen. Det måste synas någonstans. Bra kritik har jag fått att människor var helt öppna och gillar den här idén att man jagar i stan. Oftast är det just någon hundpromenerare som är hundrastare som pratar med mig. Ja.
Jag brukar fråga vad jag gör och att det är roligt och jag det är inte roligt. Och jag var i en sån artikel på Hesare här nu förra veckoslutet. Tio kommentarer på nätet, det var den mest lästa artikeln där eftermiddagen. Det var alla möjliga, jättemycket positiva kommentarer, men det antar kanske 3-4 som var lite emot det. Så sa ja det är så oetiskt att döda djur som har samma rättigheter som människor. Jag tycker det var ganska sett. Men det är sån där primitiv känsla, det är ganska trevligt. Man får gå ut i skogen och ta det lugnt och ha sinnena öppna och sånt. Det är en bra tidsfördriv.